Igår så fixade jag till några Saturn-konsoler, pusslade ihop dem utav lite skräpbitar. De har ofta lite problem med laser och så får man ta ifrån någon som har dålig laser, men fungerar, och de som inte fungerar och har fungerande laser. Och så pusslade ihop en som såg ganska okej ut. Jag har fått Japanspel Stamp of Approval. Tänkte jag skulle ta och testa den här med ett litet spel. Die Hard Trilogy som det heter, japanska versionen. PAL heter den Die Hard Arcade tror jag. Inte osäker på det. Jag ska sätta in ett nytt batteri sen. Så jag har en mus här som ni ser. In spelet direkt om man vill. Nu ska man vänta. Jag tänkte, det kan vara ganska bra att göra en video när man har mus, för då kan jag ju hålla kameran i ena handen. Det här är sån här pistolspel. Man kan se manualen. Man kan ha till och med använda ratt också om man har. Men jag är så dålig på pistol i alla fall så att jag kör med mus. Ups. Så mycket kan jag säga att det var inte så lätt att spela med mus eller med handkontroll för att det laggade något hemskt. Så nu har jag kopplat in en pistol istället. Det brukar annars fungera rätt bra med mus i sådana här shooter-spel. Jag kan välja något här. Det brukar annars fungera rätt bra med mus i sådana här shooter-spel. Jag har gjort ett par videos innan med Virtua Cop och Henry Explorers också. Men detta laggade konstigt. Och se om det går bättre med pickadollen. Press start button, okej. Okay. Liksom att det här Die Hard Trilogy består av, man kan säga, tre olika spel. Som även har lite olika kontroller tydligen. Jag är lite osäker på det, men man går i alla fall, man väljer ett av de tre spelen och sen så har de lite olika val, lite olika saker man kan välja. Man kan ställa in olika saker. Spelet verkar vara helt på engelska. En grej är att jag inte kan spela in med min recorder. För att ladda så skjuter man utanför bilden. Good cop bonus. Det är bra. Ja, det var lite om det spelet kan man väl säga.